Hejsan allihopa! Innan ni klickar in på den här videon ska jag bara säga att det här är en del från mina reaktionssändare som jag ofta spelar in på söndagar. Idag ska vi reagera på ett klipp. Ja, så vi ses. Hej! Hejsan och välkomna tillbaka till reaktionssändaren idag. Idag ska vi reagera på en musikvideo som heter Darren, en apa som liknar dig. Lyrics heter videon. Ja, då kör vi! Och musiken hittar ni såklart i beskrivningen eller klippet. Där har jag länkat den i beskrivningen. Alltså under den här videon så finns beskrivningen. Så kan jag har länkat den här videon. Nu kör vi. Jag får inte ha för att bli copyright. Nu kör vi. Jag ska prata lite under tiden då. Ja, det börjar bra. Alltså ni kommer inte höra musiken. Gary. Man växer. Jag vill inte sjunga precis för då blir det copyright. Wow. Att den är så bra. Alltså den är så bra. Alltså jag fattar. Det är något med takten till musiken. För då kommer det egentligen dansa. Jag älskar den här låten. Den är så bra. Tänk om det blir copyright nu. Den är så bra. Alltså den har tack till musiken. Att den är så bra. Jag är en apa som liknar dig, säger de. Inte jag, apan som någon trodde det. Nej. Alltså det är. Jag har bara gått in med 1 minut och 20 sekunder efter. Och det är redan jättebra. Och imorgon är skola. Om ni inte visste. Ja, det kan vara tråkigt här, men. Vad ska jag göra? Jag tycker det är roligt att göra det här. Ni kommer älska den låten. Jag har länkat den i beskrivningen. Där får ni höra. Ja, så är det. Alltså den är så bra. Kommentera inte hur jag sjunger för det är så bra den här musiken. Varför jag inte sjunger helt det är för att det är copyright. Inte du som väljer. Alltså catchy är låten. Alltså catchy. Det är gig. Den är så bra. Ja guys, den är så bra. Alltså det är så bra låt. Vi brukar ofta reagera på bilder men när han går med musik. Ja, så är det. Oj. Du som liknar dig. Jag hoppas det inte blir copyright för den är så bra. Darren, du som utlåten, godkänt, jag älskar den låt. Lycka till Darren, den här låten är så bra. Som liknar dig, älskar din låt Darren. Superbra, 10 av 10 till den här låten, ja. Jag får tacka er för att som tippade denna reaktion, det säger jag. Gilla och kommentera, prenumerera, släpp in klon, dela, smissa ner, säger jag. Tack för den här reaktionen, kommentera för mer, om ni vet att jag ska reagera på mer videos eller musik. Eller något annat. Hej då!